Slå mig åt i ansiktet så får jag känna att jag lever. Skjut mig här och nu för nu kan jag dö. Slå mig åt i ansiktet så får jag känna att jag lever. Skjut mig här och nu för nu kan jag dö. Du får göra vad du vill, får göra allt och lite till. Du får göra vad du vill med mig ikväll. Får du det ner i asfalten så får jag känna. Alexander Bard, vad vill du säga? Molly, det är en sån lyx att få sitta i Idolgören när du sjunger. För du har en sån vansinnigt hög lägsta nivå. Och vi kan ju inte gärna se dig stå och sjunga powerballader varenda fredag, även om du skulle knäcka av världsklass då. Så jag måste först av allt säga att jag beundrar dig för att du ger dig på den här låten och alltihopa. För du vill visa att du kan göra det här med, och det kan du göra. Men nu ska jag för en gång skull få chans att ge lite konstruktiv kritik. Och ditt stora, varma, underbara leende som vilken tandkrämstillverkare som helst i världen kommer kasta miljoner efter dig för att få sponsra i framtiden. Det kan ibland komma lite i vägen. Och speciellt när du sjunger en låt som faktiskt handlar om någonting så brutalt som den här texten gör. Det blev nästan ironisk effekt av det hela. Därför att du log genom hela låten och du tänker efter. Det här är ju en text med väldigt mycket klurigheter i. Där har du någonting att jobba på. Spara på leendet och kläm till med när du verkligen behöver det. Molly, du strålar alltid på scenen och du sjunger grymt bra gång efter gång. Ingenting att invända på. Idag var det fantastiskt att se dig. Men jag känner så här att jag skulle vilja se en annan låt eller höra en annan låt. Det här var inte riktigt Molly för mig. Du brukar välja rätt låtar förutom denna veckan och förra veckan. Annars lyckas du välja rätt vecka efter vecka på varje tema. Och det låter fantastiskt och det passar artisten Molly. Det här var inte riktigt Molly för mig. Okej. Och nu är det Mollysarna, vilken pratar jag med? Nej, jag bara skojar, du sa det. Så här är det. Det är många som är blyga offstage, bland annat Janet Jackson. Det går bra för henne. Så det är ju kul. Så här, att jag tycker att du blir för tung när du sjunger svenska. Just den här låten, lite som en lovikavante, en blöt lovikavante. Jag tycker att du skulle ha valt något mycket lättare. Typ någonting som Veronica Maggio eller någonting där du har fått min soulful. Soulfull ton liksom. För där blir du ju liksom, där skiner och blir vår lilla blombukett. Så är det. Det var det.